för tillfället? Ja, det börjar svänga över lite mer åt Syrianska. Jag tycker att de löper lite mycket onödan, Syrianska. Undan, ta hjälp av Olafsson. Ja, det är fortfarande 1-2 till Karlslund där. Den matchen som började klockan 2. De två söndagsmatcherna som finns i division 1 någon. Men ja, det är väl bättre att man har gjort fler mål än släppt in. Ni får avgöra själva. Olofsson får riktigt problem. Till Olofsson. Spel där. Lindqvist. In Vasic. Han fick. Han får den. Inte riktigt på den, men han spelar ju fram den till Lindqvist. Lindqvist in och Vasic finns där, men. Olafsson i duell. Vinner den mot England. Får frispark. Olafsson stöter fram, väl tajmat. Nilsa vill ha boll i mitten. Istället Ojal som Janska kan tacka någon lycklig stjärna över att det inte blir så. Fortfarande noll. Olafsson, cross mot Rajalaxo. Han är pressboll mot Åman från Brinkman. Olafsson skär av vinkeln. Skickligt. Sparken på nytt mot Englund som nickar ner. Åman är nästan runt, men resolut av Olafsson som glider. Och Jall träffar överliggaren, så plötsligt har vi match av det här igen. Och kanske man in i mitten. Ludvig Markgren, kan han skjuta? Kan han skjuta? Olafsson. Olafsson vinner nickduellen med Markgren och Syrianska kan ta hand om han har bollen i andra läget. Olafsson, fötterna på. Spelar tillbaka igen. Upp med den. Fin boll mot Ejall. Fin passning till Erik Lundström här. Backa finns med honom också. Backa försöker passera Olafsson, men Syrianska smittbackella där framme. Utan UFC ligger bra i positionerna. Här kommer bollen fram. Kadim har en backa med sig. Där borta står backa, men bollen var inte fram. UFC längs andra kanten. Hos backarna. Ut till McKinve. Backa jagar på bra. Erik Lundström når inte den där. De spelar sig ändå. När han stannar redan på mitten. Olaf som vanligt finns han där ute i vänsterkanten. Backar och tar sig igen. Fortfarande drygt en halvlek kvar att spela. De var ju med sig nära där på ja, att få ett fint läge. Ordinarie tid får säga. Ja, men då har. Någon minut till borde det vara också att spela. Backa som vrider och vänder. Tar sig inte riktigt förbi två syrianska spelare som löper. Anton Eriksson nickar fram den där. Nickas bort igen. Mårtsson och Lundström. Kommer jobba upp ganska snabbt i alla fall. Fortsätta spela. Håll upp mot backa. Nickas bort Olafsson. Anfalla och de, det vet de om. Så jag kan anfalla på. Kadim stängs där. Ingenting visar domaren. Da Silva. Situationen igen med safe Kadim. Ja, men han tar ju ingen. Till Lundström. Mårtsson får inte greppa om den bollen heller. Nej. Olafsson med en rush framåt. Da Silva. Tar sig jättefint förbi också. Jättefint, och det är text i skottet. Det var Wallis. Ismail hittar Milbert. Lägger in den där, men
Olafsson iväg. Vidare mot Naivo. Hjälte kliver in smart framför. Försöker hitta Hjälte som står lite på hälarna. Hjälte håller undan. Nej, det Hjälte mot Naivo. Olafsson gör det där riktigt skickligt. Vänder bort honom. Tosse. Och sätter upp mot Hjälte som Nwosu. Hittar in till Hjälte som. Ah, så när hittar han. Enligt uppgift. Olafsson kommer oerhört högt. Fael som håller till Belander. Hjälte glömmer bollen. Till Superettan. Det som händer med det här resultatet är kanske för dig de som gör att alltså VSK har klivit upp idag. Och gjort av Snöholm Olafsson och Jall. Tuff satsning. Tutti håller sig på benen. Bra gjort i nästa läge sen av Gamma och Cederqvist som går omkull igen. Att Gamma har tagit ny position in i offensivt straffområde. Kolla här då, första! Det var tur att Snöholm Olafsson Anna. Som hinner dit. Snöholm Olafsson sen. Ranegi i höger ytterposition nu. Ja, testar sig på en dribbling. Bra spelat också Snöholm Olafsson då. Inspelet. Bort ytan finns Sosse och här istället är Oso som skjuter in i straffområdet. Står ut med armarna när han inte får bollen. Inlägget sen då mot Cederqvist. Han är på Syrianska vinner boll. Snöholm Olafsson. Ett nedtagning av Snöholm Olafsson. Hellberg. Och Jall som har gått tillbaka till högerkanten igen. Inte riktigt kommit in i matchen än. Här är Hellberg. Ja, bollen når fram. Snöholm Olafsson. Men spelet är sämre. Bra spelat här. Lumala Abdo nu på vänsterkanten. Tar sig inte förbi Snöholm Olafsson. Väldigt bra gjort av islänningen. Kinyotti Jönsson mot Einarsson, men det är vinkat offside. Känslan rent spontant. Ja, det är bra gjort av Snöholm Olafsson antaget. Abdo till Neto. Ja, strax kvarten spelad. Och Värnamo har ju skapat. Abdo tar över från Einarsson. Lumala Abdo mot Olafsson. Fabio Gamma till Abdo. Abdo rycker förbi, men
faktiskt. Värnamo måste göra tre mål. Det inlägget då, ja, det var Henningsson har två spelare mot sig. Vart tar den vägen då? Ja, den blir bra till Marcello, men han får ju ingen bra träff. Gamma. Henningsson på den här sidan nu. Hemma publiken. Inkastet, vart tar det vägen? Och Cederqvist kommer inte åt bollen.